ett föremål. Ett föremål. Måltavla. Inramad i din världsbild. Är inte intresserad av dina tusen och nattfantasier. Är inte din arabiska prinsessa. Och mina mattor är som dina från Ikea. De flyger inte. Nej, du får inte röra mitt hår, klappa mitt hår, tafsa på mina lockar med dina ivrigt klumpiga händer. Det är inte så jävla spännande. Mitt hår kommer inte få dig att stå på Etiopiens högsta topp. Och inte heller föra dig till en kamelkaravan som vandrar genom Saharas sanddyner. Och nej, du kommer inte att hamna på en kajak i Amazonas. Och inte heller på en strand i Karibien. Exotiskt! Exakt så sa borgatanten medan hon gluttade över min axel och kikade ner i min matlåda. Återigen försök att dofta på nära håll. Nej, det är inte specialodlade sesamfrön direkt importerade från min kusin från en marknad i Ahmed i Kurdistan. Det är salt och peppar från Ica i Bagarmossen. Så jag bara, ta bort ditt fucking ansikte från min mat. Häpen blev hon av min motreaktion på hennes reaktionära reaktion gentemot min matlåda från Rusta som hon behandlade som Aladdins oljelampa han hade anden i. Hennes sagoliknande bild av mina pannbiffar med makaroner resulterade i en dyster sanning för hennes del. Jaha, så din matlåda var inte en charterresa till Agadir? Nej! Tjejen med det absurt svåra namnet hade vanlig mat med sig. Jag tittar ofta bort för att undvika såna blickar som kastar mig tillbaka i tiden. La Pinta, La Niña, La Santa Maria. Maria, Maria. Nej! Jag är ingen mami från någon West Side Story. Mina höfter besitter ingen speciell magi. Och jag kommer inte passionerat börja klappa i takt i en gitarr när som helst. Våga inte nefertitisera. Kleopatrisera. Queen of Shibaisera mig. Jag är drottning på mina egna premisser. Som är trött på kakidressen, stråhatten bak och fram och Air Maxen du hipsterigt stolserar i. Och nej Alexander, du är inte den store och dina erövringar intresserar ingen. Och nej, vi tänker inte ta en till av dina John Smith-analyser bara för att du en gång fick till det med Pocahontas. Nej, jag frågar inte. Och nej, jag vill inte veta. Men din inflikning verkar vara oundviklig. När du står på en position, du känner dig så säker i. Men jag skiter i. Din, jag hittar mig själv. Resa i Thailand är en eufemi. Pattaya är världens största utomhusbordell. Sexindustri. Och ditt liv är i mina ögon en miserabel parodi. Men frågan är om du någonsin kommer att inse. Ni sitter på deras axlar medan vi axlar samhällets bördor. Ni går emot istället för att stå upp för. Ni står i vägen, vi bygger vägar. Vi utmanövrerar den fege. Ställ oss aldrig passivt i ledet. För vi är ledare med patos. Det är därför de ni tjänar hatar oss. Vi kliver in i rum, vi skapar rättvisa. Öppnar upp dörrar för att bevisa. Obekväm närvaro. Språket limiteras. Ni är anpassningsbara bara när ni får kalla chokladbollen där den alltid har kallats. För Pippis pappa sa trots allt vara negerkung och alla älskar Pippi. Eller hur lilla hjärtat? Silvi och Kalle Gurra. Första och hundrade generationens invandrare. Vi bär också på monarkisk ångest. Men styvmoder Svea, jag är inte din fånge. Du skapar misär. Tvångssteriliserar dina egna barn. Och förnekar det helt utan ånger. Du köpte upp Zlatans nationalistiska känsla med Volvo. Och fick han att spoken word av nationalsången. Hur mycket mer bullshit tål Sverige? Sa tjejen vars namn ni aldrig kunnat uttala.